Ska vi ta en annan exempel då? Det handlar om Igor som undersöker hur många sms eleverna på hans skola skickar per dag under en vecka. I hans stickprov ingår bland annat Anna och Paul. Han vill veta skillnaden mellan Anna och Paul. Okay? Då tar vi först Anna. Så om ni ser min blinkande skärm här så tar jag meny och start då. Statistik är det. Okej, så har vi. Vi börjar med Anna. 52. Och sen 34. 41. 27. 53. 64. 30. Där är den nu. Vill ni veta? Vill ni jämföra dem direkt så kan jag göra så här. Här är jag. Så tar jag 5, 38, 22, 27, 99, 86, 45. Så ser jag där nu. Sen tar jag kalk, F2. Och sen tar jag fortfarande två variabler. Tar jag. Så ser jag att. Men det är jätteviktigt innan jag går. Där, så jag skulle vilja set där. Så ser ni att jag har list 1 och list 2 och min frekvens är 1. Det här är bara när jag vill jämföra två variabler. Alltså att jag vill jämföra Anna och Paul i det här fallet då. Då har jag frekvens 1. Jag ska ändra det sen lite senare, men just nu jag kan använda den. Så exit igen. Så två var. Så ser jag att Anna har 14 sms per dag. 43 är varje dag då. Ja, medelvärde genomsnitt 43 per dag. Och 13,7 variationen då. Ja, inte så långt ifrån. Och om jag trycker min nu då. Tittar jag också på Paul som är i. Jag har använt Paul nu då. Titta. Paul har jag 46 sms per dag. Och variationen är mycket, mycket större kanske. Jag ska titta lite. Där. 34. Som ni ser nu är att. Variationen. Ibland sitter han och ligger han kanske där och smsar för mycket. Ibland bryr han inte om. Så är det här Paul. Men Anna gör det nästan likadant varje dag. Så om jag går tillbaka 13,7 och nästan 43 ungefär. För Paul är det 46. Men ibland gör han inte. Ibland gör han för mycket. Ni ser kanske här också att när det är fredag, lördag och söndag kanske, det är lite, de sticker ut. Måndag sticker ut också. Han orkar inget mer på måndagar. Men däremot Anna är lite mer konsistent om man säger så att hon smsar. Och då kan man se också så här. Det här är en liten observation så det är lätt att se, men ibland det är sådana tusentals observationer så det inte så lätt att se. Men jätteviktigt. Och så om jag sa nu då att ni har två att jämföra så ni kan använda även miniräknare. Jag ska gå tillbaka igen. Jätteviktigt att skriva dem i list 1 och list 2 och sen ni ska ta set där. Det är jätteviktigt att den här är 1. Annars det kommer inte likadant. Okej? Okay? Jag ska visa varför tänker jag så. Den här gör jag därför de har gjort redan i eran bok. Studera eran bok. Men jag gör det här med miniräknare. Jag tycker att det är mycket, mycket bättre att göra den här med miniräknare. I eran bok så har de räknat x, f. Alltså frekvens, längden,
sen multiplicerade de dem och sen började de enligt standardavvikelse då. Okay, man där. Det är jättemycket att göra med den här, om ni gör det för hand. Men gör man med miniräknare, ja just det, jag glömde att säga att den som jag använder nu är FX9750 eller 7400, de är likadant. Casio alltså. Har ni något annat så fråga kanske er en lärare. Okej, ska vi titta nu då? Nu har vi två variabler också. Men jag pausar så att jag kan förbereda. Okej, om vi använder x, alltså längden vi pratar om, så pratar vi om 3, finns här, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 centimeter, meter hoppas jag. Är det meter? Nej, decimeter är det. Okej. I trean det frekvens är 1, 4 det 4, 5 det 5, 6 det 7, 7 det 4, 8 det 2, 9 ingenting, 10 det 2 igen. Så jag har skrivit det bara. Men här kommer det lite problem. Om ni trycker F6 då, ser ni fortfarande att frekvensen är 1. Om ni ska inte jämföra, om ni har två variabel, men ni ska inte jämföra, så ändrar ni den här till list. Och den som list som ni ska skriva är frekvensen. Och vår frekvens är list 2, så skriver list 2. Nu ändrar det sig till list 2. Nu kan jag använda, därför att jag har sagt till min miniräknare att jag vill ha list 2 som frekvens. Så du ska inte jämföra dem. Då är jag bara intresserad på x nu, inte på y. Därför jag ska inte jämföra dem. Jag ska bara intresserad att veta vad som är medelvärde och standardavvikelse för den här observationen. Så om jag tar exit, så ser ni där nu, så tar jag två variabler den här gången. Och jag är bara intresserad för x den här gången. Som ni ser här nu, standardavvikelse är 6. Förlåt. Medelvärde är 6. Och där har vi 150 där. Er bok också säger 150. Alltså den här. Summan av den här. Och sen vi har också summan av den här då. Och sen tar man, jag skulle säga att ni ska inte vara intresserade på den här. Den här som heter varians, som är här också, men jag går inte djupare med den. Det är kvadraten av standardavvikelse, om man säger så. Och jag har en som är 25, det är sant. Så standardavvikelse är 1,76 eller 1,8. Som er bok säger. Vad ska jag säga? Från medelvärde så avviker 1,75 decimeter. Det är inte så långt ifrån varandra. Det kan ni se här också. Alltså de avviker inte lika mycket. Den här tre så här säger att den är. Ja, de flesta är redan i den här mitten här. Man säger så. Om man lägger in 1 och 2 decimeter också så kan vara annan. Om man lägger in 1 som är 0, 2 som är 0, då kommer ni upp en annan. Men er bok har de tagit bara från 3 till 10. Ja, så är det. Och lycka till. Jag hoppas att ni har lärt lite grann om hur man använder miniräknare. Har ni Texas Instrument som de flesta gymnasieskolor kanske har? Jag kan inte hjälpa er, tyvärr. Men om ni har den här Casio, så följ den som jag har gjort. Och jag ska försöka lösa alla uppgifterna med miniräknare. Inte med papper och penna med sådana x minus x upphöjt till 2 och sånt. Därför att ni får göra det själva. Jag är mer insatt på att visa
med min räknare här. Därför jag såg många, några gamla nationalprov så jag gjorde dem bara med mina räknare. Men ni skulle rummet veta hur man gör det med handen, med handen då, med papper och penna menade jag. Så att till exempel de, till exempel bara, att de har räknat den här och sen lämnade den här. Ni måste kunna förstå, eller lämnade den här och så räknade de här. Så ni måste kunna förstå hur man räknar den här delen. Till exempel, om ni har nationalprov. Så ni måste kunna förstå hur man fyller i den här. Men för enkelhetens skull, för min video, så använder jag Excel. Ja, Excel och min räknare. Ha det gott.